Flodkulturen i Kina. Vi har hittat spår från människor i Kina som har levt så tidigt som för 500 000 år sedan. Dessa människor kallas för Pekingmänniskan. Spåren av Pekingmänniskan har hittats sydväst och Beijing. Vi har hittat spår av bönder i Kina från cirka 4000 före Kristus. Bönderna levde vid floderna Huanghe och Xiangyang. Bönderna odlade till en början ett gräs som heter hirs. Det kan odlas utan så mycket vatten, men det smakar inte så mycket. Senare i Kinas historia så började bönderna odla ris vid Xiangyang och vete vid Huanghe. 2000 år före Kristus. Kor och får har blivit vanligare i de kinesiska byarna. Man har hittat spår av stridigheter från den här tiden. Man tror att stridigheterna berodde på att det fanns för lite mark att odla på och att detta ledde till konflikter om mat och förnödenheter. Qiang-dynastin varade mellan åren 1500 f.Kr. Till 1046 f.Kr. Qiang-dynastin är den äldsta dynastin i Kina och här lades grunden för större städer i landet. Under Qiang-dynastin hade vi bönder som arbetade i jordbruket och hantverkare som arbetade i städerna. Wu Avzu vinner över Qiang i en strid om makten och Qiang-dynastin tar slut år 1046 f.Kr. Su-dynastin varade mellan åren 1046 f.Kr. och 221 f.Kr. Kung Wu av Su lyckas erövra områden och utöka riket, men ger makten till släktingar och vänner över dessa områden. Dessa är först lojala men börjar sedan bråka med varandra. Det blir inbördes stridigheter. När vi når 221 f.Kr. så avslutas Su-dynastin, som är följd av alla interna konflikter i Kina. Kung Wu av Su lyckades trots stridigheter få städer att växa i storlek och handeln att öka mellan städerna. Under Su-dynastin handlade mycket om att få fred inom riket, så även inom filosofin. Konfucius är en av de tänkare som ville skapa fred. Hans metod var att alla skulle lyda sin överordnade. En son skulle lyda sin far till exempel. Problemet med denna metod var att den öppnade för förtryck av bönder och kvinnor. Lao Tzu grundade daoismen. Här var tanken snarare att få så få mänskliga regler som möjligt och istället följa naturlagar. I flodkulturen i Kina var man duktiga både på läkekonst och på astronomi. Exempelvis förstod man örtmedicin och akupunktur inom läkekonsten. Astronomin var viktig för kineserna. Man trodde att det man såg på himlen också var det som skulle inträffa på jorden sedan. Exempelvis tolkade man kometer som att det skulle komma en katastrof.